It was little raining in the morning, but now it is good weather. It is about 11 o'clock a.m. Not so warm, about 10 degrees Celsius in the shadow. Jag får snart komma ihåg det.
Here is a long street, I think, nearly 1 kilometer with many sellers. Fyra rätta korvar för 100 kronor. Kom alla billet här nu. Here is the same street, little farther. Here is cheese from Netherlands, Holland. It is of course expensive but very tasty. Here is one cheese here, 475 crowns kilo. It is about 2,500 pesos. Hey! Hey, many people buy here because they know it is a good taste. Tjenare! Jag tar i, det blev misslyckat igår när jag tog foto. Good business today. Ja, det var med gårdagen. Alltså? Okej, okay, it was... Men klippa direkt eller skulle vara tre steg? Det är ju sådana som du pumpar ju va? Okej. Ja, men den tar den här så jävligt som man vill också, eller? Ja, när det är... Innan tunn. Så här, ja. Absolut. Du har den på fyra gånger då. Jag vill ha en sån där. En sån där tar vi så på det. Hur vill han betala? Ja, vad vill du helst ha? Ja, kort om du har. Då tar vi kort. Kan du ta den i ryggen? Ja, absolut. Yes. Då kör vi 250 pistoler där. And here it's the same street, little farther. Oh,
tog en mindre än man brukar. Yeah. This man is from Holland also, but he lives in Sweden. He has a nice dog, but I cannot see the dog right now. It is the second day for the market here in Rättvik today. Tomorrow will be the last day. Jag får ta igen för det blev misslyckat igår. Jag rörde någonting här så det blev ingenting. Hallå. He sells very nice hot dogs.